action! Oj, det går någon där nere. Va? Vadå? Snake, Calla. Oh, varför tänkte jag på det? Snygg mantling. Nej, det var inte någon jättesnygg.
video too. Ja, det har varit en... En jävligt bra dag. Ja. Allting, bild och bild och press. Bra användning av ledigheten. Ja, för... Ja. Jag är också ledig. Ja, det gick bra. Ska jag flytta ut pallen? Ja, det gick bra. Nej. Ja. Ja. Då går vi hem, ja.